Vi är på väg mot Kosta, känt för sitt glasbruk och hantverk i världsklass. Men vi ska inte dit. Istället svänger vi mot Kosta skjutfält. Ett område fyllt av grus, skogsvägar och äventyr. Här ska vi köra, utforska terrängen och se var stigarna leder. Om glasbruket håller världsklass så måste jag säga att vägarna gör detsamma. Vägar precis överallt. Som ådror genom vildmarken slingrade sig genom skog och myr. Gamla militärleder, glömda stigar. Varje sväng ett löfte om något nytt. Vi visste inte vad det ledde, bara att vi var tvungna att följa vägarna vi såg. Det är så här ett äventyr börjar, inte med en plan, utan med ett val att svänga av. Satan varmt det blev. Vädret den här dagen helt fantastiskt. Solen bröt igenom efter veckor av grått, moln, regn, kalla vindar. Det har varit standard. Men idag var det annorlunda. En stilla värme låg över landskapet och för första gången på länge kunde man dra ner på kläderna. Luft som doftade vår, motorer som mullrade i frihet. Det var som naturen själv ville att vi skulle ge oss ut och vi var mer än redo. Vänta, kompis. Där bara skjuter. Vägarna fortsatte utan slut i sikte. Bakom varje krön väntade en ny väg, en ny chans att tappa bort sig, fast på rätt sätt. Inga skyltar, inga rutter, bara instinkt och driv. Det är den här känslan av frihet man jagar, när världen smalnar av till bara motorljud, grus under däcken och vind som pressas mot hjälmen. Det är inte bara körning, det är ren närvaro och den känslan, den är beroendeframkallande.
det här vi kom upp innan. Jaha. Ah. Ja, det känns det. Och den ramsan ser trevligt ut. Men det är... Ja, vi kör där. Va? Nej, höger, vänster eller rakt fram. Varje korsning ett val. Varje väg en chans att hitta något nytt som vi inte visste att vi letade efter. GPSen var tyst. Det fanns inget rätt eller fel. Bara vägar. Och vi lät känslan styra. Den vägen som såg roligast ut. Där skogen slöt sig tätast. Dit drog vi. Det är så äventyr föds. Inte i destinationen. Utan i varje beslut längs vägen. Mitt ute i allt så dök den plötsligt upp. En ensam stridsvagn. Vilande som ett rostigt monument från en annan tid. Halvt dold bland tallar. Stålhuden täckt av mossa och år av väder. Man kunde nästan höra ekot av forna övningar. Av larvfötter som malde marken. Av kommandon som dånade över fältet. Nu stod den där tyst men inte glömd. Vi hade även bestämt träff med Rasmus och Petter denna dagen. Några snabba ord, ett skratt, kanske en plan. Sen var det dags igen. Motorerna startade, hjälmarna sattes på och vi rullade vidare. Men inte bara för att köra. Det var något annat som väntade. Doften av glöd, ljudet av en sprakande tändgrill. Det var dags. Dags för en paus. Enkel mat som smakar som en fest när man är långt borta från allt.
Sen är det så att sen är det inte så lång tid att köra heller. Och så finns det så mycket vägar här. Ja, men det är ju det som är grejen också. Här kan man ju ägna en hel dag bara det öppet. Ja. Jag tänker det måste finnas så mycket som helst att köra här. Ja. Vad säger Mattias? Blir det KTM? Nej, fan. Han är snygg. Ja, det låter så jävla gott. Det låter så riktigt jävla gott. Gud vad trevligt. Ja. Efter maten var det dags för mig och Mattias att rulla vidare hemåt. Matta och trötta, med själar som fortfarande brann om dagens äventyr. Hojarna startade på nytt och vi lämnade grillens värme bakom oss. På väg tillbaka till vardagen. Men med minnen som redan började växa till nya historier. På Kosta skjutsfälts vildmark lärde vi oss att äventyr aldrig tar slut. Det väntar bara på nästa sväng. Tack för att ni har tittat.